Johan Falk heter jag, mattefysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Du kollar på den andra videon som handlar om Clausmetoden. Den presentation jag håller på matematikbiennalen i Umeå i år 2014. Och den här videon handlar om första halvan av Clausmetoden. Det består av två halvor. Den ena handlar om centralt innehåll. Den andra handlar om kunskapskrav. Och det här är då om centralt innehåll. Ska jag prata om det. Så. Första halvan handlar om centralt innehåll. Och i Clausmetoden så konkretiseras det här i termer av begrepp och procedurer. Det är väldigt viktiga saker i konkretiseringen här. Så kursinnehållet, det centrala innehållet, beskrivs i termer av begrepp och procedurer. Jag tänker förklara lite grann vad det betyder. För att konkretisera en kurs, här har gjorts med några kurser men inte alla kurser, så tar man det centrala innehållet från kursplanen och så dissekerar man det. Tar fram skalpell och förstoringsglas och pincett och grejer, och sen så tittar man vilka begrepp gömmer sig här, begrepp som eleverna ska förstå, och vilka procedurer gömmer sig. Olika typer av standarduppgifter som elever ska kunna utföra. Så gör man en lång lista med de här. Det är ganska mycket. Sen tar man de här och delar upp begreppen och procedurerna i vad man tycker är grundläggande och vad man tycker är påbyggnad. Och skillnaden mellan de här två är man frågar sig vilka saker måste eleverna hantera och vilka saker bör de bara hantera. Och de som de måste hantera då, det kallar man för grundläggande. Och resten kallar man för påbyggnad. Och det finns skäl att göra det här som har att göra med bedömning senare. Men det är också ett sätt att göra det lite mer överskådligt innehållet i kursen. Till slut så tar man och ordnar alla de här i delområden. Och man sorterar dem i en ordning som man tycker passar med den undervisning man vill ha. Det här kan då lärare göra olika, för man kanske vill ha olika kursupplägg och sådär. Men de presenteras i någon grupperade i vissa delområden och tagna i en viss ordning som då någon lärare i alla fall har tyckt stämmer bra. I det här arbetet kan det också dyka upp en del förkunskaper, men det återkommer jag till. Och det man får när man gjort det här är egentligen inte tre separata steg, man jobbar runt med det här tolv timmar. Då har man fått 40-50 begrepp eller så och ett 70-tal procedurer per kurs. Så tar man en kurs och vill konkretisera den, så kommer du få någonting i stil med så här många begrepp och så här många procedurer. Det är ganska mycket alltså. Det här är en hög detaljupplösning på vad som ingår i en kurs eller inte. Det är egentligen meningen då med Clausmetoden, så att man vet bättre vad som ingår och inte. Vi ska kolla lite närmare på hur det här kan se ut. Ett exempel från matte 2b. Det finns exempel än så länge från matte 1b, 1c, 2b och 2c. De är konkretiserade och det kommer en länk i slutet av presentationen här. Och i början av presentationen finns det också, som du kan gå till för att nå alla de här grejerna. Här har vi ett delområde från matte 2b som heter logaritmer och exponentialekvationer. Och om vi kollar närmare på det så ser vi här att vi har ett antal grundläggande begrepp, tydligen tre stycken. Första här gömmer sig 3 i en potens, exponent och bas. De hör ihop så pass tätt att de har fått dela på att vara ett begrepp. Så exponentialekvation ska man tydligen då förstå vad det är för någonting som elev när man läser den här kursen. Logaritm ska man förstå vad det är för någonting. Det är grejer man måste kunna. Samma sak med de här, man måste kunna tydligen då skilja potensekvationer och exponentialekvationer. Man måste hantera 10 logaritmer och man måste kunna lösa exponentialekvationer algebraiskt. Så finns det ett antal saker som man bör kunna, som man inte måste kunna, men som man bör kunna, som finns här också. Beskrivna på så pass tydligt sätt att man förhoppningsvis, åtminstone som lärare då, kan förstå det här. Förhoppningsvis som elev också, åtminstone efter kursen, men det är en annan grej. Andra delområden kan se ut så här. Här har vi andregradsfunktioner och ekvationer. Tydligen ganska mycket här. Stort avsnitt i kursen. Och här, som det här har konkretiserat, så kan vi också se vad det står i det centrala innehållet från kursplanen. Här är de punkterna med. Och sen så har det då konkretiserats del för del. Grundläggande begrepp, grundläggande procedurer, påbyggnadsbegrepp, påbyggnadsprocedurer. Sen kan det också dyka upp i arbetet när man hitta de här begreppen och procedurerna, saker som man vet att det här behöver ta med i kursen och undervisa, men det ingår egentligen i tidigare kurser, så vi kan inte säga att det är något som ingår här. Det kan man lista som förkunskaper, så man vet att det här är något som vi kommer att ha med i undervisningen. Det är relevant att ha med för att det hjälper oss i planering när vi tittar på det här, men det är ingenting som vi ska använda i bedömning på något vis. Så jobbar man på det viset och får, oj oj,
formmassor med, här, jag gör så här, ett antal sådana här listor då. För varje delområde så har man grundläggande begrepp, grundläggande procedurer, påbyggnadsbegrepp och påbyggnadsprocedurer. Och sen har man konkretiserat kursinnehållet på ett sätt som förhoppningsvis då är användbart. I nästa video så ska jag visa eller prata om hur det här hänger ihop med kunskapskraven, hur man kan få det här att liksom bli användbart tillsammans med dem. Vi ses där. Hej då!